Hej och välkomna till vårt prat om fiske som livsstilsfenomen. Vi har rätt många personer med oss idag. Vi ska försöka dela broder lite och systerligt på tiden. Jens, Pierre, Claes, Sarab och Titio. Har fiskat en gång hälleflundra i Nordnorge med Claes. Så jag är verkligen nyexaminerad, men jävligt sugen på att fiska igen, fast kanske under lite enklare former. Det här är en ganska stor företeelse. Det är ungefär 2 miljoner svenskar varje år som sportfiskar. Och det betyder att någon lyfter spö en gång och vissa fiskar så ofta de kommer åt. Vad är det liksom den stora lockelsen, dragningen i fiske? Varför fiskar du, Jens? Vad fyller du för funktion i ditt liv? För mig handlar fiske om att kliva upp 5 på morgonen. Familjen ligger och sover. Jag går ner till båten och så rundar jag en udde och så möter jag solen. Det andra varför fisket är betydande för mig är att när jag fiskar så upphör tiden och rummet. Det finns ingenting jag gör i livet där jag är så närvarande som i fisket. Jag kan titta på klockan och upptäcka att jag var ute 6 timmar, 7 timmar, 8 timmar och får nästan panik över att tiden går så oerhört fort. Och det tredje är faktiskt att i och med att jag jobbar med filmprojekt, fotografiska projekt, de är väldigt krävande, jag kan känna mig stressad. Så när jag vaknar på natten då kan jag gå ut på nätet och shoppa fiskedrag, annan typ av utrustning och då känner jag mig lugn. Camilo, Pierre, ja. Jag vet att du flugfiskar. Ja, precis. Har gjort det nu i snart 7 år. I 7 år. Ja. Det är väl lite av en materialsport ändå får man betrakta det som. Knyter du dina egna flugor? Ja, självklart. Det måste man göra. Och sen, det är hyfsat dyr sport. Mm. För det är väldigt mycket material man behöver. Om man ska nu binda måste man köpa bindmaterial. Det är liksom ställ, det är fjädrar. Och, nödvändigtvis behöver det inte vara det. Men självklart så är man ju nörd. Och man vill ha det bästa. Det är inte, förslagsvis får man mer fisk för det. Men man blir liksom lite besatt. Flykt, miljöupplevelse. Äventyrslustan, naturbejakande, sådana saker har fått mig liksom att börja flugfiska. Och en chans att se Sverige. Vill man egentligen få fisk så är ju inte flugfiske den rätta sporten. Liksom. Det mest effektiva. Det är absolut inte. Utan det är, men det är väldigt kul när man får fisk på fluga och man har lyckats matcha liksom, vad den äter och så. Härligt. Claes, jag tänkte på en grej. Det för oss över från att binda flugor. Och du är ju betestillverkare, betesdesigner. Hur började det egentligen för dig? Man kan väl säga att jag älskar krasst att göra saker själv. Och det blir en helt annan dimension, precis som du är inne på, att binda sina egna flugor eller bygga sina spön eller så vidare. Då gör det ju upplevelsen så mycket större. För att först och främst är det så att du påverkas ju väldigt lätt av saker och ting i din omgivning. Och sen får du sätta din egen prestige eller fåfänga till sin yttersta spets. Genom att du skapar det du ska göra. Och så måste du ha så pass mycket pannben så att du tror på att det kommer fånga fisk. För att det finns 2 aspekter i det. Och när du väl fångar den här fisken så känner du bara bäst i hela världen. Och den känslan är magisk. Är det liksom den djupaste formen av tillfredsställelse man känner när man... Nej, inte den djupaste, men den är snarlig. En utav dem i alla fall. Okay. Jag förstår, det lämnar det ena. Ja. Jag tänkte bara en sak, Sarab. Jag vet att jag har läst lite om dig inför den här samtalet. Och jag vet att du är en frälst gäddfiskare. Vad är det just i gäddfisket som appellerar? Hugget, tror jag. Hugget? Ja. Det är en extremt aggressiv fisk och jag tror alla som sitter i publiken och även de som sitter här förstår exakt vad jag pratar om. Egentligen är inte det den min nummer ett fisk, men det har blivit det på grund av Instagram. Jag tycker abborren är roligare att fiska egentligen, fast gäddan... Alltså, nu satte du mig. Gäddan är min favoritfisk. Gäddan är favoritfisk. Ja, absolut. När du är ute och fiskar de här gäddorna, är det liksom långa fighter? Jag vet att jag har sett filmer med dig, Claes, på YouTube som är 1 timme och 40 minuter långa med någon form av realtidsfiske där du jagar gäddor. Liksom. Kan du liksom nappa direkt eller får man sitta och vara beredd på att det är en hel dag framför mig? Det är så olika från dag till dag. Så att,
ibland kan du kasta ut så hugger det på droppet, alltså direkt när det landar i vattnet. Och ibland så får du veva in så kan du hugga med båten. Så att om det var det som var frågan så är det mitt svar. Ja, det var en, kanske inte den bäst formulerade frågan någonsin. Men jag vet i alla fall att jag läste att du har fått nästan mest fisk med ett av de beten som Claes har designat. Ja, det vet jag. Har jag sagt det? Ja, du har sagt det. Det är därför jag... Fan, bra att du har koll på vad jag säger. Nej, men det stämmer nog. Jag fiskar jättemycket med Claes beten. Mitt absoluta favoritbete är ett bete som Claes har byggt. Perfekt. Det var det svaret jag ville ha på det. Nej, men det är... Tack. Många roliga stunder tack vare Claes. Är du sponsrad eller? Nej. Tio, när ni var uppe och fiskade på fiskefeber, Claes och Tio var uppe i Nordnorge och fiskade här ganska nyligen sen. Och det var första gången du fiskade. Överhuvudtaget i hela livet eller bara i vuxen ålder? Alltså ja. Ja, första gången. Ja. Helt sjukt. Så att det var, ja, men jag sa det, jag är med och fiskar om jag får åka på den här liksom äventyrsresan. Men jag måste visa, jag tog faktiskt med mig, på tal om beten. Alltså första gången jag skulle fiska, när jag fiskade upp min första fisk då, i och för sig, den var ju så massiv så att jag kunde liksom inte dra upp den själv, vilket är lite, känns lite mesigt. Men du fick ju göra nästan det tyngsta jobbet, för det var rätt omöjligt. Men så här ser den ut. Oj, oj. Helt livsfarlig alltså. Jag höll på att skada mig bara när jag liksom hivade ner den här idag. Är det här modell Claes? Nej, ja det är det. Det är modell Claes. Ja, och den tog vi upp en, vad var det, 27 kilos kanske? Eller? Ja, den vägde nog över 30 kilo. Vi vägde aldrig den stora. Nej, den, vi höll den bara i fannen. Ja, den var 132 centimeter tror jag var. Så. Ja, det var helt fantastiskt. Och jag förstod ju att fiske är ju liksom som en nybörjare. Krig och fred helt enkelt. Det är ju så här terapi och battle, verkligen. Jag knappt hängde med i. Oj, nu är det krig helt plötsligt efter att vi har suttit och pratat. Exakt. Men det finns ju så många olika typer av fiske. Man kan komma ut och fiska i strömmen som vi pratade om tidigare. Varför ser vi så lite spöfångad fisk på krogen för? Alltså egentligen gör vi inte det. Vi ser ganska mycket spöfångad fisk faktiskt. Eller spö. Mycket av exempelvis torsken som kommer från Norge. Den fångas med samma teknik som att fiska med spö. Det vill säga att de sänker ner en lina med ett bete som torsken hugger på. Fast då har man ett antal sådana linor. Ja, man har flera stycken. Precis. Ute. Och det tror jag är ett hållbarare fiske som faktiskt sprider sig. Exempelvis en del av många av varmvattensfiskarna fångas på samma vis. Man tittar på många finare restauranger, exempelvis utomlands, så är det någonting som faktiskt står i menyn. Är det gott att äta gädda när du fångar dem och släpper i dem igen? Är det så kallad catch and release? All fisk går tillbaka. För det där är ju då, om vi pratar yrkesfiske där man tar upp så mycket man kan, och så tittar vi på sportfisket där man har en väldigt stark trend, eller det kanske är det som är genomgående, att man släpper ut fisken igen, man släpper tillbaka den i vattnet. Jag skulle faktiskt slå ett slag för att käka en gädda lite då och då. Ja. Det är det mest hållbara ekologiska fisket vi kan bedriva egentligen. Jag tror också att det är ett viktigt sätt att se hur vi egentligen äter mat istället för att köpa en paketerad färdig förpackning. Att du får vara med om hela processen. Liksom. Du har ett levande en levande varelse som du faktiskt har ihjäl och äter upp. Ja, det blir och då är det viktigt att ha respekt för råvaran också. Definitivt. Och, jag menar, jag släpper tillbaka 99% av allt jag fångar. Men däremot fyller jag aldrig frysen. Liksom, utan jag tar en fisk när jag vill äta den. För jag äter fisk. Men på gädda är det bäst att göra någon form av kennel då? Eller? Nej, varför inte bara grilla en med lite barbecuesås? Precis. Finare fiskbulle. Jag vet att Jens, du och jag pratade lite grann innan om det här med fiske som materialsport. Du berättade också att du på natten när du vill komma ner i varv så går du in och köper saker. Ja, hur funkar det där egentligen? De här betena är ju framförallt de handtillverkade betena som Claes och några andra svenska tillverkare gör, är ju konstverk. De är alldeles fantastiska. Så att idag är det ju många som samlar på beten faktiskt. Jag tror att ett drag som du gjorde för några år sedan som gick för 100-200 kronor kan idag gå för flera tusen.
Och sen är det ju att en tro på att utrustningen ska göra fisket bättre och mer effektivt, precis som golfspelarna byter golfklubbor och golfbollar i hopp om att men där ska jag verkligen säga att Claes har verkligen varit ett föredöme som visar att det handlar inte alls om att ha störst båt och nyast grejer, utan det handlar faktiskt om att komma ut och det handlar om att faktiskt fiska. Och i slutändan så är ju utrustningen bara en hobby i hobben. Den tillför ju egentligen ingenting annat än en känsla. Det finns en ny, lite mer, vad ska man säga, materialknapp sätt att fiska som heter Tenkara. Det är en japansk historia. Är det någon av er som fiskar på det sättet? Ja, jag har gjort det. Gör det. Ja. Och jag tycker det också är fantastiskt faktiskt. De är ju dessutom väldigt små och hopfällbara, så att du kan ju nästan ha dem inne i fickan på jackan. Så att är du ute och går i fjällen och hittar en bäck eller en å eller en liten tjärn, så är det bara att fiska och göra det enkelt. Det är ju bara i princip ett spö och en lina och sen en fluga. Mm. Vilket också är jäkligt coolt liksom. För det bevisar också att man behöver kanske inte allting för att få en fisk. Oftast fiskar de då mindre fiskar, bäcköring och sådär. Det kanske inte är de större fiskar, men ändå, det är, liksom, det är skitcoolt. Är det så att det liksom ökar i intresset så där dubbelt så stort för den för 10-20 år sedan? Tänkte jag. Är det någon som vet? Svårbesvarat tror jag. Jag tror att vi ser mediala personer som fiskar på ett annat sätt än vad det kanske var tidigare, och då lyfts det fram, även om det liksom det fiskas och har fiskats hela tiden i de breda folklagren, så lyfter man det när man ser någon som är känd som fiskar till exempel. Hjältar. Nej, men jag vill ju absolut fiska igen, men jag vill ju fiska med Claes för att du var så gemytligt, så att, och du har ju pratat mycket om gäddfiske, så att det kanske blir vi ganska snart som... Finns det några subkulturella inslag i fisket? Jag vet att det finns en debatt i Frankrike om vem som var först med streetfishing, och det har till och med blivit en lawsuit på det liksom. Det är någon form av parkour fast med spö. Ja, lite så. Nej, men det är väl för att göra fisket ännu mer tillgängligt, precis det som ni var inne på liksom. Gör det så enkelt, en liten ryggsäck, ett litet spö, gå ut och fiska när du kan. Och om det blir en fight om det är namnet, så är väl det en tecken på att det finns subkulturer liksom. Hur kommer man ut och fiskar? Jag menar, du säger att man kan fiska i strömmen och så, men om man inte är bilburen till exempel, hur gör man för att ta sig ut? Alltså man kan väl göra det hur som helst, eller hur? Kan ta livet. Ja, exakt. Ja. Jag tänker för att sänka den här ingångströskeln för att det ska bli så lätt som möjligt. För folk man kan fiska utanför slottet. Ja, det har jag gjort. Stått i strömpet här och badat ut där. Och jag vet även när du pratar om att spöfånga fisk på restaurangen. Förut in tror jag att man kunde faktiskt fånga fisk och gå till Café Opera och be dem tillaga den, liksom den man fick. Ja. Så vatten finns ju i princip överallt. Det finns i Nacka, det finns ju liksom Mälaren. Så att det går ju att fiska hur som helst. Du kan bara ta cykeln eller gå. Liksom, bara kolla med omgivet av vatten. Så att det är bara, har du ett spö så är det bara att ge sig ut och hitta vattnet, så är det bara fiska. Mm. Men om man fiskar i Stockholm, kan man äta all fisk egentligen utan att bli, ja, det är så tveksamt, ja. Men kan så sent som igår så passerade jag Rosenbad och såg en och samma person fånga först en 6 kilo öring och sedan en 3 kilo stor gös, och alla de här människorna som står och fiskar, de får faktiskt fisk. Och jag kan också säga att jag åt spöfångad gädda på Sturehof bara för en vecka sedan. Så fisket är ju väldigt närvarande. Men du är inne på ett område som är ett ganska stort problem, och det är hur mår fisken i våra vatten nära städerna. Jag tror att rekommendationen för vuxna män är att vi ska äta fisk ur Östersjön 2 gånger per år. Vilket innebär aldrig. Så att... Det här är ett problem, om jag kan... Du, och jag det är ju inte fiskets problem, utan det är ju ett annat problem. Mm. Du har ju rest väldigt mycket i ditt arbete. Har du fiskat på många ställen då? Planerar du in så att du har en möjlighet att fiska när du är ute? Ja, det har jag gjort faktiskt. Mm. Och mina 2 roligaste upplevelser är Tigerfish i Zambezi. Floden som är en... Om gäddan är aggressiv i Sverige, så är det ingenting mot Tigerfishen. Det är som en tiger fast i vattnet. Stora tänder, oerhört aggressiv och kämpar in i det sista. Och sen så har jag en gång fått en väldigt stor segelfisk i Thailand som tog mig nästan en timme att få upp i båten. Och den fångades på en väldigt lätt utrustning, så att det var
en enorm kamp faktiskt. Jag trodde aldrig jag skulle klara det. Jag var helt, helt slut efteråt. Jag tackar er för er medverkan och fortsätt fiska. Och vi kan väl uppmana alla här ute att börja fiska om man inte har gjort det tidigare kanske. Så, tack. Tack så mycket. Tack.